Då har vi invigt årets spannmålsjakt även med en ny bössa. Saco 90 Adventure. Så det var kul att både få spräcka nollan för säsongen, spannmålsjaktsäsongen, och med en ny bössa, det är inte så ofta. Välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Nu står vi här igen i vetefälten. Vi har haft en varm vår och en väldigt varm juni, vilket har stressat lite veten lite, som man säger. Att den har gått i ax tidigt, vilket gör att den är väldigt låg. Ni ser det i knähöjd, vilket är någonting som vi får ta med oss när vi ska bedöma storlek. Och vi har finbesök ifrån Norrland av Niklas och Fredrik. Niklas, min gamla kollega från Jägarförbundet, och Fredrik, hang around. Ja. Nej, men vi har ju jagat en hel del ihop uppe i Norrland. Ja. Toppfågel bland annat. Yes. Så att vi ska ge oss ut och prova lyckan i veten. Häng med! De är inte jättestora, men de är inte supersmå. Vi måste gå fram och titta lite närmare. Hur tänker man avvägningen att avancera framåt och pyscha eller att stå tillbaka och avvakta? Ja, men de kommer ju gå ut och äta i fältet. Ja. Så att det är bara att vi vill ha rätt avstånd. Ja, så märker vi att de är på väg till oss. Men då kan vi absolut stå och vänta 10 minuter, en kvart. Låter dem göra jobba. Ja, så kommer vi in. Ja. Slår de inte det där, då får vi hänga på liksom. Jajamän. Ja. Ja. Nu ser man precis i ryggen på en. Mitt i gatten så ser du bara en svart prick där. Jag ser två. En är hitom och en är lite längre bort. Nu har vi dem ju precis runt kraken här. Så jag tänker att vi tar det ganska lugnt och så tar vi sprutspåret nu. Så att vi kommer lite utanför. Vi vill inte komma in på liksom 7 meter i onödan. För suckan verkade gå hitom. Och de andra lite, så att vi vill liksom bara få syn på dem. Spetsen 15 meter fram ungefär. Så vi måste ta oss ner dit. Och så bara smyga sakta, det kommer bli nära. Sen tips här nu, om vi ska ta runt kröken. Det är att du gör färdigt vapnet, helt färdigt i vaggan. Så att du bara sakta flyttar ut. Tar ner den och sen kan skjuta. Gör rörelsen ända framme. Vi kan gå fram till spetsen där. Vi ser igenom där. Jo, jag ser det. Ja.
Ta dem. De 3, inte den längst till vänster, men nummer 2 är brun där. Ser du en raggare där? Niklas? Ja, svara. Du ser en björkbruna som är väldigt raggig. 2. Närmaste. Ja, vänta. Nej, inte den närmaste. Du ser, den är bruna bakom. Ja. Ser du den? Ja. Den kan du ta om du tycker att du har läge. Snyggt. Ladda om. Den ligger. Var med där på dem. Jag fick puls. Ja, jävlar. Det kan få. Vi går på dem. De börjar käka igen. Fredrik, är du sugen? Är du sugen, Fredrik? Kör. Ta den. 2. Den vänstra är lite större, eller högre är lite större. Den här såg vi för några dagar sedan. Vi tar den vänstra. Så vi siktar på den vänstra. Så att vi bara försöker ta oss fram 30-40 meter. Vi behåller låg profil. Nu är den mindre till höger. Ja, jag ser den. Det är 60 meter. Ja. De kommer hit. Nu är den till vänster. Den är lite större och de har ganska lång svans. Det är det som stör mig lite. Just. Ja, man ser penseln på den vänstra. Ja, vi har precis tofsen på svansen. Ja, exakt. Vi går upp i höjd. De kommer komma upp tillbaka dit. Ja. Så vi går upp till ön. I lugn och ro. Så får vi lite höjd också. Grattis. Tackar. Gör så att ha en bula i lopp ifall att det skulle vara någon. Perfekt. Och den här väger ju strax över 50 skulle jag säga. Precis runt 50. Och här ser vi nästan tydligt. Det är den här korta, så ingen borst. Men kompisen, den hade ju det här. Den hade lite grann. Den hade ju uppe ovanför gräset. Han var ju aldrig som uppe ovanför. Och så såg man den där borsten komma när de... Och det är så här tydligt, då är de ju 1,5 ungefär. Ja. Så att den här... Hur bedömer åldern på den här då? Det är nej, men den är ju runt året. 1 år. Ja, knappt. 8-9 månader kanske. Det är perfekt. Det är ju perfekt storlek till den vi vill skjuta. Det var ju de här vi började smyga på också. Ja. När den här andra gruppen kom in mitt emellan. Och det här är ju någonting som är så otroligt läckert jämfört med jakterna hemma. Ja. Alltså den här vildtätheten. Det är otroligt läckert att... Och det är inte ovanligt nu heller att när man nu reser sig upp att det har kommit ut vildsvin i något annat hörn. Ja. Ja, men vi gör så här att du Fredrik, du drar ut den här till vägen. Ja. Så går jag ner till Niklas. Då tittar vi på hans vildsvin också. Om vi kanske ska förklara lite vad vi... Den här sköt vi ju i nacken. Vi ska titta på det här lite noggrannare.
Vi har ju valt att skjuta den här i nacken precis under örat här. Och varför gör man det för? Jo, problematiken med vildsvin är ofta att vi har ju taggutskott. Ryggraden går så här på ett vildsvin. Då går den ner så här. Här finns höga taggutskott. Och som vi har sett nu på vildsvinen så är ju vetet, det är här någonstans. Ibland får man lite luckor ner så här. Sen kan det såklart vara ett större område som är skadat. Och då kan man få hela bogen. Då kan man välja att skjuta här. Men det är stor risk att man, när veten ligger här, man tycker att jag går ner lite i veten. Men det tar emot. Och ofta hamnar man precis så att man, och då får man effekten att de går omkull. Och då kan de ligga i allt från några sekunder till några minuter. Reser sig upp och sen har du ett superjobbigt eftersök. Så nu har vi ju varit på skjutbanan idag och vi har tränat mycket. Vi har stöd. Det var under 50 eller 40 meter ungefär. Det är ett ganska stort mål. En blöt kula. Mycket att skjuta på här. Så att, klart önskvärt att man väljer att skjuta här. Men ofta är det tillfälle som ges är att skjuta örat, huvudet. Och det gjorde vi här. Nu börjar det mörkna på. Så att nu släpar vi ut den här och så tar vi fram det termiska. Hur funkar den här? Jag tittar, du kan använda den både som handenhet här. Ja. Då kör man 4 gånger digital förstoring. Det är sån utrustning. Man är ju aldrig van att hantera det heller. Så att nej, precis. Det är så pass nytt så att man måste hålla på lite mer så att man har koll när man är... Ja, sen är det... Nu ska vi se här. Då kunde jag se 7 stycken när jag tittade förut. Och nu ser jag 1, 2. De såg jag inte förut. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så det är som mer än dubbelt när vi växlar på med mörkerriktmedel. Så jag såg 7 förut. Och nu ser jag 15 så du ser de stora vildsvinen som vi kan se med den ljusstarka kiken. De ser vi ju. Det som är runt omkring. Ja, precis. När vi ska skjuta, då är den här... Det kräver ingen inskjutning. Den har adaptern som gör att den kommer på helt rakt. Ja, just det. Och sen så kan du titta och så skjuter du med riktmedlet i kikan. Ja, just det. Så det finns ju inget riktmedel i den här. Men om du har röd punkt i den, då får du släcka rödpunkten i den, eller? Nej. Det funkar fortfarande. Nej, men titta, ska vi se. Ja, just det. Ja, det blir verkligen. Det spelar ju en film framför riktmedlet. Exakt. Ja. Vänta. Det vänstra fickan. De har 2 vittring på, eller bara att du hörde oss. Där, de där käkar igen. Ta den så går vi ner och... Så vi kommer upp i rätt höjd. Ska du ta den? Ja, det kan jag göra. Men ska du ta den med den här? Ja. Jag tar den längst till vänster. Ja, ta den. Snyggt.
Kom igen. Gris rakt ner i svackan. Vi ser dem väldigt tydligt. Men de ser också oss. Jag tror man skulle behöva hålla lite lägre profil. Det finns fler. Går vi fram och kollar på det vi sköt. Om man lurar sig I storleken. Men titta på svansen. Ja. Och sen är det lite farligt att säga, men det är att ganska litet huvud i förhållande till kroppen. Men jag tänkte precis säga det. Så när man nu ser i de här sikterna och så ser man just där att allting är ju så ljust. Ja. Och att se alltså just formen på huvudet och baken. Det går upp. Alltså man måste ha en kikare och faktiskt se djuret. Det går inte bara att lita på de här grejerna. Nej, men det är precis. Man får väga samman det. Nu är det så pass ljust så man kan nyttja. Det tar inte bort det jaktliga, alltså bedömningar man måste göra. Men det är ett bra hjälpmedel. Ja. Och nu har det kommit ut 6-7 stycken till här. Så att vi fortsätter helt enkelt. Ganska fantastisk kväll. Precis på andra sidan kullen och vinden är bra mot så vi är bara försiktigt fram där så är det 3 stora suggor. Och vad jag tyckte var en bra brukgris. Men det kan ha varit flera halv. Det kan ha varit att de är lite för små eller att det är stora kultingar, årskultingar och då struntar vi i dem tror jag. Men vi går fram och kollar. Bruna, de är bara sådär. Vi går upp och tittar på dem. Ser du vad lurviga öron de har? Ja, jag tror jag ska ta och skräm bort dem. Alex, är du med när jag skrämmer dem? Ja. Ofta så stannar kullen. Så lägger sig bara kultingarna ner. Nu såg vi ett gäng här, men jag tror alla de här 3 suggorna hade kultingar. Det var att de har varit utspridda och gått runt här så vi har inte sett dem. Nu så suggorna och väntar in dem och lockar på dem. Ja, då har vi fått ihop 3 vildsvin så här långt ikväll. Vi har inte gett upp än, men klockan är ju 2:45. Ja. Men det är ganska lustigt. Vi var här det var några kvällar sedan. Och vi skulle bara kolla läget lite. Men då fick vi faktiskt kände att vi måste gå ut och jaga. För att det var för mycket vildsvin ute. Så vi gick på några fina grupper. Samma grupper nog som vi har sett en del av dem. Och sköt 1 vildsvin. Men de är ju sugna nu alltså. Ja. Vi skjuter och de är ute innan vi ens har kommit fram till. Så jag tror att vi
Vi kan nog lugnt se fram emot jakt här imorgon också. Du ser hur dåligt de ser. Vi har ju testat att skjuta med och utan ljuddämpare. För att se skillnaden på mynningsflamma. Nu hände ju det här som vi pratade om tidigare. Man drar sig ofrivilligt upp. Du var ganska snabba.